Vilken lustigkör det. Mos besöker Robin Granberg i Vännäsby som äntligen fått hem han och frugans vita pärla. En Ford Thunderbird cabriolet från 1965. Jag har väl kika efter en sån egentligen flera år. Och helt plötsligt så dök ju exemplaret upp som vi ville ha då. Vi ville ha en vit med en svart skinninredning då. Och den här gången så ville jag köpa en färdig bil. Inte restaurera från början, för det har man inte riktigt tid med. Bilen kommer från ett dödsbo i Portland i USA som en förmögen man lämnat efter sig. Den här bilen var en av 13 bilar i hans samling och den totalrenoverades efter 11 000 mil efter den stått still i 9 år. Vilket såklart inte kommer felfritt. Som du ser här är ju typiskt fel som har uppstått på en gammal bil då. Det är ju en elmotor till fönsterhissen i brunnen. Så det här är ju också ett vinterprojekt som kommer ska göras. En gammal bil, den är ju inte problemfri och han hade ju stått i många år. Så att jag susade iväg till bilprovningen då, och för att få en besiktningstid då, som skulle vara då innan midsommar, så fick jag ju åka till 10 mil bort då. Och det var ju egentligen premiärturen, så att det gick ju jättebra dit då. Och så sen då var min tur att kliva in i besiktningshallen då, eller köra in, så då, han startade ju inte. Och inte ens med startgas gick det, så då kollade jag, då var ju tändningen död. Så då iväg då på Norrlandskusten, för det var ju på där jag besiktade innan då i Övik då, och köpte ju allt nytt rubbet. Så då bytte jag ju där på parkeringen, hela tändningen och alltihop. Och ja, då startade han ju igång och så sen körde vi in. Och gjorde ju då den första grejen då, men sen skulle han ju upp på lyften då och ja. Då orkar han ju, då startar han ju, men då orkar han ju inte gå upp och då fick han ju inte bränsle. Så då fick vi köra upp på startgas och då visade sig det att ja, det var ju massa smuts i hela bränslesystemet då, så det hade ju lossnat alltihop, så att förgasaren hade ju bäckat igen. Men några 100 mil hann det bli i alla fall i sommar, till frugans glädje. Ja, det är ju en sån här hon ville ha, så att ja, hon är ju nöjd. Absolut, och det är väl det jag också, men jag gillar väl lite mer muskler egentligen, så att Det blir väl fler. Och under huven hittar vi en 390 Big Block på 300 hästar. Och här i det här fallet så har de ju frångått och lackerade detaljer. De ska ju vara blå, allt som är krom, det ska ju vara blått då. Ja, det är vad de har gjort. Och det jag känner igen direkt när jag var hos Karlsson är också att spolarvätskan här är också en påse. Ja, precis. Så det här kommer väl också få en uppfräschning under vintern, vissa detaljer som ska göras. Den har nog all elektronisk och extra utrustning som finns att få på en sån här. Till och med de små sidorutorna är elektriska. Ja, tittar man på skicket så är den ju, ja, den är som ny. Ja, ja, den är omlackerad och upprestaurerad, det är den ju. Men den är ju inte rostlagad på något ställe alls, ingenting sånt. Och inredningen är ju helt original, den är ju aldrig rörd. Och så är det inte så stort avstånd mellan ratten och magen, vet du. Och är man då kanske stor amerikan så är det sidoförskjutning på ratten, och det är ganska bekvämt faktiskt. Det här med att den gängar ihop luckan liksom. Den gängar ju fast den. Vad händer om den där börjar krångla? Då sitter den ju där han sitter. Ja, ja. Det bekymret får vi ta då det händer. För jag har klurat på det där och jag ser ingen lösning på att få bort bagageluckan. Få upp den helt enkelt. Nej.
Så den sitter där den sitter? Ja, precis, med trapetsgänger han skruvar fast. Men det blir förhoppningsvis inte ett senare problem. Och när Mos lämnar Robben så ska bilen få en sista sväng innan vinterns dvala i garaget. Kommer den att stanna inom familjen, tror du? Ja, det är lite svårt att säga, men nog tror jag han kommer att stanna ett tag, absolut.